Ja, nu har vi kommit till intervju nummer 3 i den här Svensk Damtidningsinspirerade hemma hos-reportagen. Och som ni ser av bakgrunden så är vi fortfarande hemma hos Anna. Och hennes pojkvän får man nästan anta att du är. Och du heter? Jag heter Sebastian Östling. Så det kan till och med kallas sambo nu faktiskt. Det känns stort, men så är det. Det känns stort. Ja, fast. Men det är ju trevligt. Väldigt trevligt är det. Det är skönt att ha någon. Jag är rätt sällskapssjuk av mig, så det är alltid skönt att ha någon att garva med sidan om. Ja, men det är ju bra att du inte seglar enmansbåt i så fall. Precis, det är faktiskt en av de stora anledningarna till att Anton här är lite likadan. Anton Dahlberg som seglar med, han gillar också att ha någon att skoja med. Så att riktigt kul när man är ute själv och sådär. Vi har alltid någonting att hålla på med. Just det, och så seglar ni i 470. 470, stämmer det, ja. Så, så var ni med på OS. Ja, det var stort var det. Vi kvalade in några månader innan och hade egentligen bara seglat båten kanske drygt 2 år innan OS:et där då. Så vi kämpade på riktigt hårt in i det sista och kvalade in och gjorde ett riktigt bra OS. Så det var kul. Hur gick det då? Ja, vi blev 15:e båt och 30 stycken med. Och från början så startade gattan lite darrigt. Vi krockade med en båt i första starten. Vi var så långt efter det första race på första kryssen. Så vi var så här att shit, säger vi till varandra. Det är inte sant. Första racet på OS och vi ligger 100 meter bakom fältet. Vi måste bara hålla kontakten. Men vi kom i kapp och blev mitten i det racet. Och likadant hände faktiskt i racet därpå. Det är ju helt otroligt att man kan lägga 100 meter efter näst sista båt och så komma upp i halva fältet. Ja, vi kände det. Det gjorde att vi lyckades med det. Och vi höll lugnet. Gjorde att dagen efter så gick vi in och blev 2 av 5 i racen. Och verkligen kände att shit, det här kommer att sluta bra. Det är bra. Men du, innan vi fortsätter med seglingen så ska jag fråga lite om... Man har ju en vardag också. Och när man är ung så ska man både segla och studera. Hur löser du det där egentligen? Alltså det har ju varit lite problematiskt, men jag pluggade 1,5 år innan jag började segla 470. Jag pluggade på Handelshögskolan i Stockholm. Och sen har det varit väldigt dåligt samtidigt som jag seglat. Det har varit några kurser hit och dit. Men sen efter OS så pluggade jag egentligen fulltid i 2 terminer. Och så lite extra kurser läste jag in som jag hade kvar sedan tidigare. Men du får någon slags dispens där då, så att du inte behöver följa studieprogrammet helt och hållet? Ja, precis. Det stämmer det. KSSS som vi seglar för, jag antar, har väldigt bra kontakt med skolan och lyckats lösa en bra deal där för framförallt då för oss, så att vi kan segla mycket. Och, så jag har möjlighet att spara 1 år efter OS i London och fortsätta plugga då. I vanliga fall har vi bara 7 år på oss. Så den tiden rinner ut nästa år någon gång, tror jag. Okej, så de 4 åren som ni ska vara där, de sträcker ut till 7, alltså. Det är det som är dealen då. I vanliga fall så är det 4 år som vi ska göra, har vi 7 år på oss att göra. Men jag kanske kommer ta 8 år på mig. Något sånt. 9 kanske också. Vi får se. Okej. Ja, nu pratar vi inte mer om sånt. Tråkigt. Nej, det är inget roligare. Vad har du för planer? Jo, planen framöver här, det är Mombiti, bär det av till Kanarierna. Det är jag och Anton som ska ner och träna en vecka och sen så är det en regatta. Behöver ni någon reporter? Alltså det är alltid välkommet faktiskt. Vi kommer ha coach Tom Param där nere och han kommer jobba lite som reporter, fast han kommer inte vara den här rösten, utan vi funderar på att lägga in 7:30 hos mig i rösten. Vet det där matlagningsprogrammet, för den gillar vi, så han kanske filmar men han får inte prata någonting. Och sen då, är det nästa OS som gäller, eller vad har du för långsiktiga planer? Ja, London 2012 är ju stora målet. Vi fram till OS i Kina så hade vi gjorde egentligen det så enkelt som möjligt för att inte krångla till någonting, lärde oss båten bra och fokuserade ingenting på material och sådär. Men nu mot London så kommer vi fokusera väldigt mycket på att utveckla och lära oss materialet som vi håller på med, segel och rigg då framförallt. Och sen även lära oss Weymouth, där seglingar kommer avgöras. Lära oss det seglingsområdet väldigt bra.
Eftersom ni är killar och får vara lite, ha lite fördomar här, så är ni lite såna här tekniknördar också. Så att ni har en massa kameror i masttoppen och på bommen och överallt. Ja, det stämmer det. Men tekniknördar, alltså vi är egentligen inte det. Men vi har en coach från VB Sales som heter Jocke. Och han är extremt teknikintresserad. Så han, för honom finns inget roligare än att få filma alla segel. Så egentligen som mest har haft 5 synkroniserade kameror på en och samma båt. 5 kameror på samma gång? Precis, det har varit en bakifrån, en från masttoppen, en på focken, en på spinnaken och så en kamera utifrån. Blev det 5 där? Ja, jag hoppas det. Jag tappade räkningen. Ja, jo, så att där nu, framförallt på fokuset på förra träningsläget var, så var det att utvärdera våra segel. Så hade vi 3 olika segel. Det var Quantum som vi har seglat med egentligen hela tiden. Nordsegel som de flesta hade på OS. Sen har Jocke gjort ett eget VB-ställ också som vi kan ha som referens när man tar in det i dataprogrammet sen för att se hur de förhåller sig mot varandra. Men jag tror du ska jobba på det här, hålla fokus på seglingen och inte så mycket på segelmakeriet. Ja, men det är det vi gör och därför Jocke kommer in i bilden och tar hand om det. Det är det som är så bra. Du, hur ska vi avsluta det här nu? Ska vi smaka på Annas nybakade bullar? Ja, det tycker jag. Jag är som förmån att jag får ju nybakt bröd här varje morgon. Så det är inte dumt. Men hon är väl på sjön också? Hon är ju det, men på något sätt så lyckas hon. Jag vet inte hur. Okej, okay, då ska vi prova det. Ja. Tack så bra. Tack.